Är det någon som inte ser första sidan på briefingen just nu? Då börjar jag med våran combat readiness. Vi har fått ta över lite flygplan från våran systerdivision, så vi är nu fulltaliga så vi kan flyga med 3 fulla grupper. Situationen. Den finska motoffensiven har tryckt Sovjet över gränsen. Så denna dagen kommer alltid finnarna fira, alltså den finländska sidan av Sverige då fira som ryssutkastardagen. Vi har fått en hangarfartygsgrupp som ligger utanför kusten här som lite ryggskydd. Men tyvärr så har både Kobeletti och Senaki stängts på grund av skador från tidigare bombanfall. Krysset är dock fortfarande öppet, så att där kan man landa om man behöver. Och så här ser situationen ut då i närområdet. Vi har fortfarande en stor truppkoncentration i söder och håller gränsen där. Inga nya strider dock. Här har svenska trupper då tagit sig igenom bergspassen och slagit tillbaks Sovjet, så att nu är förra veckan så hade vi ett bombanfall mot Gori. Idag är Gori, vi hade ju en fientlig stabplats i Gori. Nu här har vi en egen stabplats i Gori, så att säga. Så snabbt kan det gå. Senaki och Kobeletti är stängda. Men vi har fortfarande krysset och Kutaisi och Kutaisi 2 i närområdet som alternativa eller som fungerande baser. Och så har vi hangarfartygsgruppen här, men det hjälper ju inte oss när det gäller landningsbanor. Och det finns en genomgående plan, och det är att vi går tillbaka till kartan här. Tbilisi här har ju ett gäng flygplatser. Om vi kan slå ut försvaret av Tbilisi och landsätta egen trupp där, så kan vi skära av den här näsan och stänga inne de här divisionerna. Dels så får de inga supplies. Dels så kan de inte retirera längre. Och det ska förhoppningsvis få dem att då snabbare kapitulera. Och lyckas vi med det så räknar vi med att vi ska kunna ta tillbaka hela den landsbiten här i öster som vi har förlorat. Så vårt uppdrag i det hela är att slå ut 3 stycken luftvärnsbatterier som skyddar Tbilisi för att hela området ska kunna förbekämpas av bombflyg. Och vi kommer anfalla med attackraketer för största precision och minsta risk för kollateralskada. Vi har även ett sekundärt uppdrag. På grund av Viggens framgångar i konflikten så har vi fått mycket intresse från utlandet. Är den officiella förklaringen. Inofficiellt så har divisionschefen och ett gäng flottflygare träffats på en bar, och flottflygarna var kaxiga och menade på att de var mycket bättre piloter än våra piloter, och det säger man ju inte ostraffat. Så för att visa maskinens mångsidighet och utvecklingspotential och visa de kaxiga flottisterna att svenska piloter är minst lika bra som de amerikanska, så ska vi göra ett fingerat sjömålsanfall mot hangarfartyget efter att vi har genomfört vårt riktiga uppdrag. Och sen så ska vi göra en touch and go på fartygsdäcket och se väldigt snygga ut innan vi avslutar. Det låter som double tap var med i baren där. Ja, det var väldigt blött i alla fall. Ja. Det var öl och snus överallt.
Sandberg, jag vet att du inte kan flyga med oss ikväll, men vi håller dig i tankarna. Roger det. Onildag, eller hur man ska uttala det. Är du inne i DSS och har du SS igång? Jag måste plugga här för jag vet inte. Fyll 2, ta bara en avlopp. Kapten, han är redo på take-off, zon 2. 2 klar. 3. Enskild dött, vann såg när det kom en kyla på backen eller något. Alla är försenade om jag bort, eller hela en kunde försenas. Oroa dig inte för det. Vi går upp till 1500 meter höjd ungefär, sen viker vi av till mot brytpunkt 1. Entry D. Additional operators have just arrived.
är väl brytpunkt 2 alldeles här framme, va? Det är samma. Det är de jävlarna som inte Biff och Puff sköt sönder. Jag släpper ettan lite då, så jag har några kilometer mellan oss. Helvete! Jag flög in i din wash. Oh fan! Klarar du det? Jajamän. Jag såg inte att vi var så jävla nära. Jodå, motmedel på vi efter åsarna. Hur är det motmedel? Jag är 5,5 mil från brytpunkt 4 nu. Hur ser det ut för er? Ungefär samma. Behöver passera en liten ås innan de här jävlarna slutar låsa på mig.
fortsatt jakt. Dynamiken även i en Viggen. Ja, det gick inte riktigt som planerat.
Är fri. Det är svårt, Mikael.